Kan du hjälpa mig? Jag letar efter någon fest i stan. Jag brukar gå på Baba Bomba, det är väldigt kul. Men jag tror faktiskt att min kompis Regina Baltica kommer vara där. Vem är Regina Baltica? Där jag. Ja, men det finns jättemycket fester i Stockholm, men den allra bästa är Baba Bomba diskoteka på Technobastun faktiskt. Baba Bomba diskoteka, Baba Bomba diskoteka, Baba Bomba diskoteka, Baba Bomba diskoteka. Hej. Hej. Hur mår du? Jag var på Baba Bomba diskoteka. У нас будет и татарский рэпчик, и хардбасик, и грузинские народные песни, и попса, и Ветлицкая, и Борисовна, Алла. Всем приходить, держим марком и бутылку. Алла, ком по Баба Бомба дискотека. Баба Бомба дискотека.